Starten i lopp 7, svensk travsports unga serie, går om 5 minuter. Vi kan ta tider övriga prisplacerade lopp 6, det ser 11, Remlov på 29,9, 2 var nummer 8, Azrael RB 30,3, 3 nummer 13, mål på Vanja 30,5, 4 nummer 6, Lokat 30,9, 5 nummer 3, Slottsviktor 31,8, 6 nummer 7, Madeleine 31,7 och 7 var nummer 5, Rickard Tabak 31,9. Honingsöden 11,8,13, 6, 3, 7 och 5. Segrarnas skötare är Jenny Eriksson. Starten går om 3 minuter. Ett. Två. Kör. Starten har gått i dagens sjunde lopp. Vi har invändigt ett Crazy Little Mary. Galopp för två, så nästa. Mellan nästa är 5 Candy Celebration. Utifrån 7 Magnificent Star. Vi hade galopp i inledningen för 3 Dance in the Dark F. Diskvalificerad nummer 2, så nästa, Jörgen Westholm. Vi har 5 Candy Celebration där framme. Snett på yttern, 7 Magnificent Star. Ett Crazy Little Mary följer det bakom, liksom 9 Global Excitement, 500 meter, en 16,7. 8 Victory Ares med som trea på innerspår, följt av 6 Cobelina Noabel. 4 Quicka finns där i andra spår, liksom 11 Delvin Rice. Invändigt 10 Capitano Z. Kommer här ur svängen 5 Candy Celebration. På väg upp för att passera 1000 meter. Vi har 7 Magnificent Star på yttern. Varvet är en 16,8. Andra yttern 9 Global Excitement. Invändigt läget Crazy Little Mary. Sen följer 8 Victory Ares i andra spår. Liksom invändige 6 Cobelina Noabel. På gång ifrån kön avancemang 11 Delvin Rice. Mellan nästar 4 Quicka. 13 Västerbo Voodoo bakom denne här när vi är ute på den sista bort till långsidan. Där framme i täten där finns 5 Candy Celebration.
Med 7 Magnificent Star på utsidan, där bakom ett Crazy Little Mary, 9 Global Excitement. Provar ifrån kön 13 Westerbo Voodoo. Men en bit framme på gång också 11 Delvin Rice, som alltjämt tuggar på där ute i tredje. 5 Candy Celebration, 7 Magnificent Star. Där bakom 9 Global Excitement, galopp för 11 Delvin Rice. Provar 9 Global Excitement. I fjärde kommer 13 Westerbo Voodoo. Vid upploppets början 5 Candy Celebration. Här kommer mitt i banan 9 Global Excitement. 5 Candy Celebration, Global Excitement, Westerbo Voodoo längre ut. Hårdna till här när 13 Westerbo Voodoo avslutar. Kommer här med kort bit kvar med 5 Candy Celebration. Diskvalificerad nummer 11, Delvin Rice. Tränad och körd av Mattias Ljuse, ägd och uppförd av MJ-företagen AB i Hudiksvall. Segerlinjen 16,2. Tvåa var nummer 13, Westerbo Voodoo, och trea nummer 9, Global Excitement. Segern till Mattias som håller undan innan det är klart. Grattis i segern. Ja, tack så mycket. Hur kan du beskriva Candy Celebration för oss? Det är förnuft och fin tjej tycker jag, som har gjort bra lopp hela tiden. Då. Och nu ja, svetsar från femte, det är ju, tyder ju på bra uppfattning helt enkelt och rapp på benen. Så. Sen hade jag tanken att testa köra i spets när vi kom dit, men Rekarsäs var ju lite pigg så det gick vi kanske lite väl fort första varvet för att vara helt nöjd. Men sen ja, gick hon undan på bra sätt fast hon inte hade någon riktig häst på sig över upploppet, så var hon ändå rätt säkert. Vad har du för planer för henne? Vilket skikt är hon i stallet så att säga? Ja, men det är en fin tävlingshäst, så får vi se lite om hon utvecklas. Hon känns ju klart fast idag på de här starterna, så utvecklingen är på jättebra sätt. Du har haft några hästar med idag som har varit med och huggit det framme. 2-3, 2-3 har du känt lite grann som i alla fall. Vad säger du om dagen? Ja, en seger och 2-2 år, så det får vi nog. Vad säger du om Asrael då? Han gick bra. Han var lite trevande väg idag, så han tappade ju ja, 50 meter på vinnaren efter 300 meter. Så då var ju loppet kört. Men han gick ett starkt sista varv där. Härligt, grattis. Tack.